Då ska vi se, då ska jag bestämma amplitud och period för den här. Och då ser jag ju att amplituden, den har jag där. Så jag skriver direkt mitt svar här. Amplitud är 100. Då skriver jag perioden är. Och så ska vi räkna lite grann. Nu ser jag att jag har 2,5 här före x:et. Och en vanlig sinuskurva, den har perioden 360. Så nu ska jag ta 360 och dela med 2,5. Och 360 genom 2,5 är 144 grader. Vi kan titta, 360 genom 2,5. Så, det är 144 grader. Så perioden är alltså 144 grader.